Jag har lagt in några moves i showen, så det kommer bli grymt. Idolvinnaren 2005, Agnes, låt Release Me med Eddie. It's perfectly clear, love is not what you need. Tell you that I don't care, but I don't want to. Anything that you say, I hear myself agree. And I don't recognize what I've turned into. Jubel i lokalen och flaggor uppe efter Eddies Release Me. Vi släpper fram jury. Ibland så tycker jag att du blir väldigt klämkäck. Det är ungefär som en julshow med Carola. Tyvärr har du inte rösten i alla lägen och där har vi ett litet problem. Jag lämnar över till Laila. Jag håller inte med Andreas i det här. Jag tycker att du gjorde en jättebra show. Tack så mycket. Du var lite småsur. Ja, det var du faktiskt. Men jag tycker overall, hela showen var jättebra. Jag tycker det. Tack så mycket. Om jag ska ha någon konstruktiv kritik så tycker jag lite synd att varje gång jag tycker upp i falsetten här på Release Me. Du kunde ha tagit i där med full röst någon gång liksom. Det tycker jag. Nej, men det gjorde jag ju. Ja, på slutet. Ja. Och då var du sur och då låg du under. Ja, skit detsamma. Men overall så tyckte jag det var kul att se dig röra och höra en sjunga.